Bon appetito! Riktigt blåsigt. Det är de här tokstollarna som vi skulle överraska. Nu ska det pumpas vindskydd, tror jag. Ja, nu blev vi satta i arbete. Nu är den uppumpad. Svårt att beskriva med ord och jäkla stiv den här är. Så jag fattar inte. Hur mycket tryck var det? 9 PSI. 9 PSI. Väl förankrat i marken. Peggy. Ja, nu ramlar även farsan och morsan in. Kolla, det är en jävla krutgubbe här. Springer man omkring i långbyxor och tjockjacka. Och kommer han i kortarmat och shorts. Korvgrillning till lunch. I värmen. Alltså, idag är det inte så skönt väder. Vi valde inte riktigt rätt dag att åka ut. Så gött! Men det är ju fortfarande april ju, så att det är ju sista helgen. Så nästa helg så förväntar man ju strålande solsken och jag har inte bikini på denna kroppen, men shorts. Ja, vi gjorde det enkelt för oss. Tog med oss pizzaugnen. Det var ju länge sedan vi käkade pizza också, så att det börjar bli dags. Plus att nu är det rätt så nice att få lite värme. Lite varmt om rumpan. Ja, vi kunde inte komma överens om att vi skulle ta med oss för något gott att käka på dagens camping. Så att vi packar med Sylvester, pizzaugn, yay! Pizza är alltid gott. Det vet ni ju. Det är ju så gammalt. Så nu ska vi... Det här är vårt tredje försök med den här pizzaugnen. Vi har inte riktigt fått in snitsen i nu. Men som ni alla vet, övning ger färdighet, så det är bara att kötta på. Det är ju ett gott ändamål. Ja, Anneli, hon sprider ut mjölet här på den lilla gummiduken. Och degarna vi kommer att använda är av Lidls varumärke. Faktiskt sjukt bra deg. Jag tror faktiskt att de här degarna har fått rätt så bra kritik. Sen finns det säkert liknande deg som är minst lika bra. Är du färdig snart? Ja, vi sa precis det, att någon gång ska vi testa på att laga mat utomhus när vi inte håller på att frysa röven av. Så vi göl i hela. Det blåser lite. Nu börjar det närma sig här. Ja, en av de här rutinsakerna är ju liksom att få upp degen på plåten eller få upp pizzan på plåten. Det är inte helt lätt alltid. Likadant att få av den från plåten in i ugnen. Men det är sånt. Övning ger färdighet. Så är det. Ja, det är en klar fördel att inte göra det här när det blåser halvstorm. Men man lär sig länge man lever. Men gott ska det bli i alla fall. Bon appetito! Ja, men det blev ju inte så jäkla illa detta. Inte det bästa jag har gjort och inte det sämsta. Ja, jag såg ju idag när jag kom in i husbilen för första gången som förra helgen att det hade skett lite förändringar. Saker som var viktiga för Anneli. Så att nu ska hon få visa vad hon har hittat på. Man måste ha lite mys. Så är det. Mys är viktigt. Ja, jag älskar våran husbil och jag tycker den är superfin. Men den är väldigt, väldigt grå. Så jag har funderat på hur ska jag få in lite mer värme i husbilen.
Och så var jag uppe i en tygaffär i Göteborg när jag var där och jobbade och hittade det här tyget. Som jag blev lite förälskad i. Och även lite beige och lite annat tegelfärgat. Så jag har sytt lite nya kuddar. Eller kuddfodralen. Jag har inte sytt kuddarna utan bara kuddfodralen. Och även lagt i en liten madrass här emellan. Så att, Och den har du gjort själv eller? Japp. Och sen så vet jag att Ludde tycker om att få kaffe på sängen när han vaknar. Så jag har köpt ett litet sånt här bord. Jag vet att det inte är helt 100. Det står bara här. Tänker att på dagarna så kan det vara där. Och på kvällarna när vi ska sova så ställer vi det bara på det stora bordet. Sjukt praktiskt ju. Jag vet att min man inte tycker att det är praktiskt. Och jag kan förstå vad han menar. Vi kommer säkert hitta någonting annat som passar bättre. Men jag tyckte ändå det var lite mysigt. Så har vi satt på sån här... Är det Silvi-magnet? Så att även om du fläktar och far här på morgonen så står kaffekoppen säkert. Vad tycker ni? Blev det lite mysigare med lite kuddfodral och sånt? Ja, men jag tycker alltid det är lite mysigt ändå. Bra jobbat älskling. Tack så mycket. Och nu kommer nästa grej. Jag har länge velat ha en matta i husbilen. Vi la ju in matta i Bettan och det blev ju så himla stor skillnad. Det blev så mysigt tyckte vi båda. Och för er som inte har följt oss länge, Bettan var vår absolut första husbil. Från 2020? Jajamän. Nej, från 2000. Ja, supergammal. Som vi renoverade en hel del. Och så la vi in en matta i alla fall. Och det har jag tänkt på även i byggan, men det blev inget. Vår nästa husbil. Och nu är jag där igen. Och har varit på en mattbutik och hämtat lite olika förslag som jag tog hem till Ludde. Trodde att jag skulle bli dissad, men det blev jag inte. Som tur var. Så vi får väl se om det blir någon matta. Men vi har 4 förslag. Tänkte att ni ska få vara med och tycka till lite. Så förslag nummer 1. Alltså, den här är ju väldigt gosig. Och så är det en fin grå färg. Det är grå, men den är ändå lite varm. Så den är inte kallgrå, utan den är lite varmare grå. Så den här är helt magisk. Sen har vi nummer 2. Det är den här. Den är lite mer korthårig. Fortfarande gosig, men mer korthårig. Och så mer beige. Det är ju en beige som går lite mer åt det kalla hållet. Så att den är fortfarande varm, men inte... Det är någon blandning mellan grått och beige. Så att, men mest beige. Blandras. Precis. Så det är klart att, ja, lite tjockare, lite tunnare. Sen har vi nästa. Väldigt len och fin, men inte alls långt hår. Grå också. Men den här grå är ju mycket kallare än vad den grå är. Om man ser det på film, det vet jag inte. Men den här är kallare grå. Så den är mer lite silvergrå. Och sen har vi en liten som är lite mer fluff igen. Inte riktigt som nummer 1. Som nummer 4. Som är svart. Som också är som sagt väldigt gosig. Men då är ju den väldigt mörk. Så här har vi ju lite dilemma. Ska man bara gå på vad som är snyggast? Ska man gå på vad som är praktiskt? Eller kan man hitta någon form av gyllene medelväg där? Det är ju lätt att spåra iväg, är det ju. Men jag tycker att en korthårig matta, den tar inte åt sig så mycket skit. Alltså form av grus eller vad det nu än är. Den är lättare att hålla ren med andra ord. Medan en lite långhårigare är ju så gosig att gå på. Ja, så det är ju de här vägskålarna. Så att vi har en som vi tycker är snyggast. Men så har vi en annan som vi tänker är mer praktisk men fortfarande snygg. Och så har vi någon som vi tycker olika om. Ja, men vi vill gärna veta hur ni resonerar. Korthårig, långhårig, färg. Vad är smart att tänka på? Det är ett fritidsfordon. Det är lätt att man halkar in med skor ibland. Så att det ska ju gärna vara stryktåligt och så här. Så matta blir det förmodligen. Och då kommer ni få följa med såklart när vi väl bestämmer oss för hur, var, när och allt sånt där. Men
Vilken typ ska vi välja? Vi får hålla oss på mattan tills dess. Ja, vilket väder vi fick. Vi har suttit här inne och varit socialt i den Adrian här lite i kväll. Men nu skiter vi i detta. Nu ska vi in. För ikväll ska vi göra någonting som vi inte har gjort på länge. Tror jag i alla fall. Vi ska kolla på TV. Så sociala är vi. Men som Anneli sa. Man behöver inte välja. Man kan göra både och. Vara social och vara lite ensam. Tummen upp. God morgon hjärtat. God morgon älskling. Lite kaffe på sängen. Åh, wow. Nu har jag ett bord att sätta det på också. Det har du ju fixat. Ja, precis. Vi fick bara ändra plats på det. Detta blir... Finjustering sen. Men så länge så har du det där i alla fall. Ja, Så är det lite frukost. tack älskling. God morgon. Fan, kan ju knappt tro att det är samma dag. Eller, det är inte samma dag. Att det är samma land man lever i. Jäklar vad det stormade igår. Det var svårt. Vi var helt täckta i mjöl efter pizzabakningen. Såg ut som en riktig bagare. Men vi har fått en riktigt god natt sömn. Det var ett klokt beslut att gå och lägga sig tidigt igår. Och skrapa ihop lite över 9 timmar. Så jäkla gött. Och så vakna upp idag man bara lycklig, utvilad och blå himmel och sol. Och det är så gott som helt stilla. Magisch. Men aprilvädret är ju vad det är liksom. Man får ju förvänta sig det värsta och lite av det bästa ibland. Om vi inte redan har sagt det så är det sista helgen i april. Snart är det maj. Ja, tusen tack för att ni har tittat på denna korta helgfilmen. Nu är det ju söndag och ni vet vad som gäller. Gilla, hypa, prenumerera och allt det där goa. Dela gärna också filmerna med nära och kära. Då skulle vi bli glada. Ja, absolut. Men det känns som en lättare söndag. För nu har vi en kort vecka som kommer nästa vecka. Och det solen skiner och blå himmel och allting är happy days. Så att inga sad faces. Nej. Ha det bäst på er. Ciao, ciao.